Hallå bloggen, det var väldigt länge sedan känner jag att vi bloggade, eller jag bloggade i alla fall, så jag bloggar nu. Idag är det fredag och på måndag ska vi göra en väldigt rolig grej. Vi ska ha en tackfest för alla de som hjälpte till i Kungälv av de ledarna. Det känns väldigt roligt och uppmuntrande tycker jag i alla fall. Och sen nästa helg så ska vi åka till Sala. Det blir fest, kanske du är där. Där, kanske du är där. Det här var ett litet kort hej från mig, Shingling.